Yes, jag kommer från Swedish riksdagen, från vår talman som har gjort jättegott fika. Så jag tänkte vi kunde... Da. Men vi har daddelbollar. Da. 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 Daddel. Da. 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 Ryssen kommer, ryssen är på väg, ryssen mobiliserar, prenumererar på Hampus YouTube-kanal. Rysslands plan mot Gotland, nu är ju alltså då ryssen på väg hit då. Nu vet jag inte om det är sant, troligtvis inte. Eller kanske, jag vet inte, vem tittar på nyheterna? Ingen aning. Men om det är så att ryssen är på väg, då har vi jättestora problem. Och då är det ju många som tror att nej, vi kommer inte överleva ryssen ändå, de är för starka. Men det tror inte jag. Så jag ska nu berätta för er hur vi överlever ryssen. Och varför just jag? Ja, det är väl solklart ska jag säga. 1,70 cm lång, skrev 0,3 på högskoleprovet, vinner i armbrytning varje gång mot sig själv. Dyslektiker, men är sjukt snabb på Guitar Hero. Okej, steg ett. Det är redan klart. Alltså, de ska ju då ta sig från Ryssland till Sverige i stridsvagnar. Vet du hur långt det är? Och vet du hur mycket bensin en stridsvagn drar? Även om nu ryssen vill attackera oss, så kan de inte. För de kan inte ens ta sig hit. Fan, du kör som en kratta! Det är en stridsvagn! Vad förväntar du dig? En bit låt på radion, den är fruktansvärd. Mycket bättre. Okej, nu är vi inne i Sverige. Nu är det bara 4 timmar åt fram och sedan så är vi inne i huvudstaden. Da! Nu ska svennarna få dö! Det kom... Helvete! Vad? Har du glömt vodka? Nej, vodka ligger alltid tillbaka. För fan. Det är slut på bensin. Vi måste tanka. Det finns en bensinstation där framme. Du kan tanka. Nej, 20 kronor liter. Det kan inte stämma. Nej, det kan inte stämma. Fy fan, jävla miljömuffar i Sverige. Det här landet går inte att... Det här landet går inte att invadera. Jag ringer Putin. Nu skiter det här. Stopp! Det finns fler sätt att försvara vårt land. Visst, de kanske har liksom militär och stridsvagnar. Men vi har någonting som är mycket, mycket, mycket värre. Svenska tonåringar som tagit studenter. Ja, vi ligger vid svenska gränsen nu. Vi är redo. Vad är det där? Titta! De har ju minst 100 stridsvagnar. De skulle inte ha något försvar i Sverige. Okej, men det kan gå ändå. Vi är i Ryssland. Vi klarar detta. Hon sänkte en hel vodka! Hon sänkte hela vodkan på en gång! I tjänsten! Det får ju inte ens vi! Nu sprutar de champagne! De sprutar champagnen! Häller de ut spriten! Satanister! Reträtt, reträtt! Alla grupper är fulla och beväpnade. Vänd om, vänd om! Alltså, det finns ju fler saker som vi i Sverige är bäst på. Alltså, vi är ju ett väldigt jämställt och inkluderande land för allihopa. Så nästa attack blir ju bara det Sverige är absolut bäst på. Det blir ju liksom PK-attacken. Okej, gubbar! Det här går ju bra! Ner! Jävla svenskar! Stopp, stopp, stopp! Aj! Va? Ja, men nu har ju ni dödat 4 av våra män här! Da! Ja, och så ni bara skjuter en tjej! Det är ju könsdiskriminering! Så du vill att jag skjuter henne? Nej, det vill jag ju inte! Men jag vill ju bara att det ska vara lika, så ni får ju sikta liksom varannan! Skjut mig! Vad tusan, vad är det som händer? Du, nu är vi på svensk mark och du är det svenska regler som gäller! Skjut henne! Ja, men jag kan inte bara skjuta henne, det är ju sjukt! Nej, strunta i det då! Men då får du ta den här i såna fall! Ja! Nej, vi vill inte ha krig. Vi hoppas till guden att det inte sker någonting, såklart. Men, alltså, egentligen, om jag ska vara ärlig, jag tror inte Ryssland ens vill ha Sverige. Alltså, jag tror inte det finns någon anledning för... Varför skulle de vilja ha Sverige? Det är så många som frågar. Hur ska vi hantera Ryssland? Jo, jag vet, men vad tycker du man ska göra då? Jag vet inte, men vi måste visa att vi tar dem allvar. Nej, men du har rätt. Vi måste ta i med danskarna. Det är dags. Annette, koppla mig till Moskva. Det är dags att prata allvar med Putin. Da. Ja, Mr. Putin, det här är Sveriges statsminister. Vem? Statsministern. Fel nummer. Vad fan? Vad fan? Da. Ja, precis. Det här är alltså Sveriges högste ledare. Schweiz? Nej, men vad fan? Nej, alltså bredvid Finland. Ah, da. Norge. Nej,
Gotland. Ah, da, Gotland! Ja, lilla Sverige. Hur mår du? En sak ska du ha väldigt klart för. Om ni skulle göra det minsta lilla för att avancera er attack och äventyra säkerheten av Svea rike, kommer jag se till att ni får det otroligt. Ah, nej, det är bra. Jag är inte intresserad. Jaha, okej. Okay. Ja, men vad bra. Då har vi ju inte... Eller varför då? Nej. Du, jag är inte intresserad. Du kan vara lugn. Men vi har ju massor med grejer här. Vi har ju skog. Det har vi också. Ja, men vad fan? Vi har ju välfärd. Vi har ju skola. Vi har ju fri sjukvård. Det är ju ett fantastiskt land. Vi har ju Melodifestivalen. Det är ju allting ni kan önska. Varför ska du... Så du vill att vi ska attackera er? Nej, absolut inte. Det är klart jag inte vill det. Men nu har du förstört allting. La han på! Ring upp NATO! Nu är det krig mot Ryssland! Och säg till alla att trycka på prenumerera-knappen på Hampus Hedströms jättekoola YouTube-kanal. Det är en rysk ubåt.